Hej, jag heter Alexander Einarsson och är kördirigent i Malmö Sankt Petri kyrka och vid konserthuset i Göteborg. Jag ska prata om Ulrika Emanuelssons dans vid kraterns rand. Jag befinner mig hemma i mitt hem där jag också har min arbetsplats ganska stor del av min tid. Dans på kraterns rand, det bygger på fyra dikter. Av fyra olika diktare. Alla de här fyra dikterna och fyra satserna bygger samman någon slags verklighet och overklighet samtidigt. Ulrika har en väldigt personlig röst, tycker jag, i sitt sätt att skriva. Till exempel ett dessdur-ackord i diskantläge. Och så lägger vi vilket skapar någon slags öppning till någonting. Men också som ett frågetecken. Vad ska hända nu? Vad är det som sker? Första satsen är en sats med en dikt av Bob Hansson. Börjar på ett väldigt vad ska man säga, mjukt och fint och enkelt vis. På morgonen. På stranden. Små kardborreband ännu fästa. Och sen kommer vändningen. På döda fötter. I den här satsen så är det de här små utbrotten som kommer in av panik som landar. Och så hör man samtidigt vågskvalpet runt omkring. Det rör sig fortfarande likadant. Vågorna kommer till stranden, det nuddar stenarna, det går fram och tillbaka. Men bakom det där finns den här paniken. En solosopran som ska sjunga det här. Den här texten till ett bakomliggande körparti som att hon sjunger instängd i en grotta eller som att man sjunger i en grotta. Man sjunger så starkt man kan, man ropar så starkt man kan, men det når inte ut. Ingenting hjälper och bakom det ligger vågorna som kören står för. Och så kommer en rainstick alldeles på slutet. Den tredje satsen i det här stycket är skriven en text av Lennart Sjögren och det kanske den av dikterna som på sitt vis talar allra starkast till mig. Hos de icke-rena fann jag ändå en skål där jag kunde tvätta av mig en del av själens tyngre damm. Jag drack och släckte en del av min törst. Att den törst som inget vatten släcker här ändå skulle släckas förespeglade mig inte. Att vi tänker oss så mycket att våra sammanhang, de materiella sammanhangen eller att det måste vara på ett visst vis för att vi ska nå lycka eller att vi ska nå någon slags samvaro som vi trivs med. Vi har lärt att stänga ute vissa saker eller tänka att de hör inte hit men detta hör hit. Eller det där funkar men det här funkar inte. Men i sammanhanget som vi kanske minst förväntar oss, det är där vi släcker vår törst. Dans på kraterns rand, svit för många röster är titeln på stycket. Men arbetsnamnet från början var Om detta sjunger vi inte ensamma. Vilken bild ger vi historien av det som sker nu? Hur tränger vi ut varann eller låter vi varann mötas? Skapar vi medmänsklighet eller skapar vi något annat? Thank you.